Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi fira midsommar lite tidigt, för jag ska göra den enklaste, mest perfekta, hållbara sminkningen inför midsommar som ni allihopa kan göra, I promise you. Och jag har tagit på mig lilla blomsterkransen. Och idag ska vi använda produkter ifrån Makeup Store, för den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Makeup Store. Jag har jobbat på Makeup Store tidigare, ni vet att jag har varit butikschef i butiken i Göteborg. Jag absolut älskar Makeup Store och det är en av de märkena som jag tycker håller allra bäst standard på hela svenska marknaden. Och I'm very excited, idag har vi nya saker som jag vill visa mer av. Jag har testat allting utom en enda sak som vi ska göra i den här videon. Men jag ska göra en perfekt hållbar sminkning. Jag har en kod också som är GRAS25 med två stycken A som mitt efternamn, som ger er 25% på allting hos Makeup Store. Det gäller i 7 dagar och jag lämnar länken till Lyko här nedanför där ni kan handla. Så GRAS med två A, 25, ger er 25% på allting ifrån Makeup Store. Nu hörni, så hoppar vi in i dagens video och hoppas att ni taggar det, för vi ska göra den enklaste, bästa, mest effektfulla sminkningen till midsommar någonsin. Jag älskar en färgad, kladdig ögonskuggsbas, det vet ni, men jag har varit på jakt efter den bästa genomskinliga ögonskuggsbasen. Det är många av er som vill ha en genomskinlig, och det är många av er som vill ha en som verkligen håller när ni svettas, blir oljiga och så vidare. Och jag har hittat det, jag har fått testa den här ända sedan lab sample, och det här är alltså eyeshadow primer ifrån Makeup Store. Det är en genomskinlig ögonskuggsbas. Man lägger bara ut lite grann på, nu ska vi se, jag använder den här ganska mycket. Så den är lite, it's a little bit dry right now. Men alltså den här är så bra. Du kan lägga den med fingret, med en borste. Jag gillar bara att göra så här. Jag bara jobbar ut den på hela mitt lock. Även om ni inte ska lägga ögonskuggsbas på hela locket. Eller ögonskuggsbas. Även om ni ska lägga ögonskugga på hela locket. Så är ögonskuggsbas superviktigt. Det här var lite mycket det jag tog ut när jag torkade av lite på mitt lilla ben. Oj, ska se om jag får bort håret. Men vad gör en ögonskuggsbas? Framförallt så är det en hinna mellan din hud och ögonskuggan, så att ögonskuggorna håller och sitter mycket bättre. Och en sån här genomskinlig som är lite, jag vet inte om silikonig är rätt ord, för att jag ser silikonig som lite negativt. Du vet att det är så här, åh, det glider väldigt bra och så. Men här liksom, de här suger både åt sig skuggan, men också som en lite skyddande hinna, skyddande hinna mot huden. Världsbäst, den här är grym. Så vill ni ha en bra ögonskuggsprimer som är prisvärd, superlätt att använda även om ni har mycket smink eller lite smink, och ni vill att sminket ska hålla hela dagen, så är det definitivt den här. Alltså Makeup Store brukar ha en annan ögonskuggsbas som var så himla bra, men den här är bättre. Och det säger jag liksom, handen på hjärtat, jag vet hur många ni är som älskar den gamla Makeup Store primern, och den här är ännu bättre. Så perfekt för er som är oljiga, det brukar smula av sig och så vidare, eller lägger sig i fina linjer eller vad det nu än är, så är den här perfekt. Och om ni är som mig som har ganska mycket, ni ser att jag har ganska mycket missfärgningar runt mina lock och vill ha lite täckning, då kan ni absolut lägga lite concealer eller foundation och så under, och sen lägger ni basen uppe på. Se bara till att ni har ganska tunna lager så att det inte guppar ihop sig, annars så kommer det liksom inte ha den perfekta effekten. Och det är väldigt sällan jag säger att ni måste göra saker. Ni gör vad ni vill, det är bara smink, it's not that deep. Men vill ni att ögonskuggan ska hålla hela dagen, ni kanske ska festa, ni kanske ska leka med barnen, ni ska kanske hoppa, dansa, grilla, då är det viktigt att man har en typ av bas. Och då är ögonskuggsbasen den viktigaste av allting på hela ansiktet. Och den här ifrån Makeup Store är grym och så himla prisvärd. Alltså det här däremot är, alltså jag förstår att många kanske har den här typen av färger hemma, men det här är en så fint komponerad palett. Jag har haft en annan, men jag har fått en ny för den här videon, så den ser helt oanvänd ut. Det här är Makeup Stores Eye & Glow Essential Palette. Och för det första så är den så himla fin highlighter i. Alltså jag ska ha den här på mitt ansikte sen. Men sen är det bara den perfekta kombinationen för alla er som bara vill ha en ögonskuggspalett som är super effektiv. Ni kan använda till fest, ni kan använda till dagtid. Här har ni allting. För det första då så är den här highlighten, alltså jag har aldrig, alltså jag skojar inte, kolla vad det här, kolla, alltså orka inte. Den är så krämig, den är så pigmenterad, kolla bara. Och den här går ju givetvis alldeles utmärkt att ha på ögonen också. Jag kommer kanske använda lite på ögonen så här, men kolla bara på mitt finger. Helt otrolig. Den mörka bruna, alltså kolla bara, matt, inte så där dömatt ni vet, men förstår ni, nu tog jag bara jättelite, men den här är liksom
Den är matt, den är mörk, den går i brynen. I alla fall för mig som har väldigt bruna, eller väldigt bruna, väldigt mörka bryn. Den är jättefin att använda som en liner, som en detaljgrej, sotning, you name it. Den ljusa längst här uppe är den perfekta. Alltså den är så fin. Den är liksom som en, det är inget skimmer i den, det är också en semi-matt skugga, en satin skulle jag kalla den. Det är liksom mer glitterkorn eller skimmer, men det är den perfekta, ni vet, mitt på locket, bara för att ljusa upp, fräscha till, du vet, man ska till jobbet och så. Alltså att bara lägga den här mörka lite i ytterkant och den här på insidan, perfekt. Och sen har vi då två stycken kombinerade skimmer, och alltså de är så krämiga. Alltså ser ni pigmenteringen? Alltså jag tror inte ni kan förstå, kolla. Nej men alltså, ser ni den här chokladiga, skimriga drömmen? De här är så krämiga. Det är puderskuggor, men de är så pigmenterade. Alltså jag orkar inte. Och jag har absolut sparat det bästa till sist, och det är ju min favoritskugga i hela paletten. Den här har ni sett mig, ni vet inte om det bara, ni har sett mig den här massor. Men kolla bara den här. Nej men jag orkar inte, oj då la jag den upp och ner. Alltså jag orkar inte, ni är redo, jag sätter den här. Alltså den är så fin. Det är alltså med lite värme, den har som en peach. Alltså den kommer passa perfekt till min lilla krona som jag har här. Nej men alltså, de här skimrarna, handen på hjärtat, sponsrat eller inte, alltså pengarna, vi slänger ut dem genom dörren. Den här formulan på ögonskugga är helt otrolig. Skimret, hållbarheten, välkomponerat. Det här är en ganska, i brist på bättre, I'm sorry makeup store, ganska tråkig palett. Men det är också det här som allra flest, och då är det allra flest liksom, tyr sig till, och med all rätt. Den är så himla fin, och ni kommer att älska den här, och den är så lätt jobbad. Jag ska visa er en fantastisk look med den här som kommer passa till alla era midsommarfirande, nyårsfirande höll jag på att säga, midsommar, snälla baggisen. Nej men alltså, den här ögonskuggspaletten, alltså jag kommer då börja med den här mörkbruna. Det är liksom den mörka definitions, vad ska man säga, skuggan i hela paletten. Har man mycket pigmenteringar och känner att det är ett problem, då kan man börja åt andra hållet och ta, jag kanske kan visa det. Alltså om man tycker att det här, ni ser att mitt, det här kommer liksom neutralisera. Nu tar jag liksom på en fluffig pensel och packar inte på den här, utan jag jobbar in över ögonskuggspaletten på hela locket, och ni ser att den ganska, den täcker lite och neutraliserar lite. Och det kanske är ganska fint om man som sagt vill göra någonting ganska, om jag skulle ha lagt väldigt, väldigt mycket skimmer på mina lock, då behöver jag liksom inte det. Och nej, jag behöver inte det här heller såklart. Jag bara, ja, man kan använda den här även som en typ lite concealerfärg. Och säger då att man skulle haft det här till jobbet eller något liksom så, vill ha den här lätt använd, då funkar det absolut att liksom bara, ni ser vilken otroligt skillnad på mina ögon. Så nu gör jag då det steget som jag tänkte, och då tar jag alltså en platt men fluffig pensel. Det här är en av mina mest älskade penslar någonsin. Det är 706 från Makeup Store. De har haft den sedan tidernas begynnelse, den är grym. Den är ganska kompakt, så den är lätt att kontrollera. Jag slår också av lite grann, och sen så kommer jag helt enkelt att sota lite ytterkant. Hur mycket eller lite man vill ha, det är ju bara upp till dig. Vill du göra den här ganska mild så gör du det. Vill du ha lite mer så gör du det. Men det jag kommer göra är att jag lägger längs med fransraden så här. Och sen så drar jag upp den lite grann. Så att hela typ formationen, alltså hela formen på ögonskuggan, ser ni det? Det ser ut som ett liggande V. Och det är ju också vad man brukar kalla det. Det är yttre vet, och jag tar liksom lite grann och enkelt bygger upp det. En av de svåraste grejerna folk gör med ögonskugga, eller liksom varför de tycker det är svårt, är att de tycker att det är svårt att få den jämn och inte fläckig och så. Och ni ser att det här blir väldigt, väldigt mjukt. Vill man ha det väldigt, väldigt mjukt, så lämnar ni det bara där. Men annars är det bara att fortsätta ta. Man kan också trycka först och blända sen. Då får du mer pigmentering. Men personligen, när jag vill göra en lite, jag vill göra en liksom snygg och sexig look, men som också är väldigt, väldigt enkel att efterlikna. Och som sagt, längs med locket här på sidan, och så upp i den här lilla bågen, så att det också blir ett litet hack där i. Det där skimret ska vara sen, om man vill ha det. Eller så kan man också lägga det ljusare givetvis. Ibland kan det också vara svårt att veta hur mycket intensivt man vill ha förrän man har gjort båda ögonen. Och om ni inte vet exakt vad ni ska göra för typ av look, då är mitt bästa tips att ni gör liksom stegvis. Förstår du, när jag har sotat den så går jag över till nästa, innan jag gör den här för intensiv och så. Jag ska ha gult på mig, och jag ska ha den här klänningen även på midsommar, i min plan. Ni får ju den här videon givetvis innan midsommar, eftersom ni ska kunna använda den om ni vill det.
Och jag vill ju då också ha någonting relativt, alltså saker kommer att se ganska mörkt och poppigt ut för att klänningen är så ljus och gul och hit och dit. Och om ni undrar vad det här är för klänning, bara för att jag nämner den, så är det Linda Marie och Ellos lilla kollektion. Men jag fortsätter som sagt att blända den tills jag är nöjd med ungefär hur mörk den är. Behöver inte vara perfekt hörni, men försök att få den där ni vill ha den. Sen går jag in med samma pensel som jag hade förut och lite grann utav den mörka. Och sen så går jag liksom över kanten. Det viktigaste när man har en mörk skugga att jobba med, jag har tekniskt sett två för den skimriga mörka är ganska mörk, då ser jag till bara att mjuka upp själva kanterna ordentligt med ett ljusare lager som inte är lika uppbyggt. För du vill fortfarande få den här gradienten så att det ser ordentligt bländat ut. Det är också en av stort misstag folk gör. En skugga som inte är väl är liksom bländad eller liksom så sotad i kanterna, och då ser det liksom lite hårt ut. Du kan knappa, du kan också dra. Som sagt, är ni väldigt väldigt rädda för mycket skimmer och så kanske den här paletten inte kommer vara perfekt för dig, för de här skimmerna är ganska intensiva. Men det fina med ett skimmer som är så här intensivt är att man kan ta till exempel fingret och bara klappa lite i den för att få lite, och sen klappar ni på den på locket. Eller så kan ni ta en pensel eller fingret i vis och packa på. Jag måste ju ändå säga att jag vill ändå, även om jag vill säga att det här är en ganska, vad ska ni säga, mjuk look, så vill jag ändå ha ganska mycket som händer. Så jag kommer börja med att ta en lite mindre pensel. Det här är också från Makeup Store, deras 706. Den är lite mindre än den jag använde förut. Och sen så kommer jag börja med att ta den här mörka skimmerskuggan. Jag tar inte jättemycket, för den här ska jag lägga nu precis över, eller vad ska man säga, emellan den här och inåt lite grann. Det kommer vara min mörkaste skugga som är mest intensiv. Alltså de här skuggorna är så, det är en puderskugga, missförstå inte, men de är så krämiga, därför också jättelätt att jobba med. Och man kan få jätteintensivt resultat. Välj själva, packa på lite grann, packa på väldigt mycket. You guys do it yourself, så att säga. Men placeringen är alltså i mitten utav det här vet och lite inåt. Och sen kommer jag då komma med de ytterligare två skimmerna, eller två skimmerna inåt. Jag måste också säga att jag älskar hur neutralt brun den är. Den är inte varm, den är inte kall, och den är perfekt för den är så smickrande på så himla många olika ögonfärger och hudtoner. Jag snurrar runt penseln lite som jag använde och går in med den här lite persikofärgade. Och jag kommer använda båda de här skuggorna nu. Det är bara att jag lägger den persikofärgade, och jag vill ha, den här är den som jag vill ha allra mest av. Och som sagt, vill ni så använder ni fingrarna. Åh, ni ser ju bara, vad intensivt. Ramlade lite på mitt lilla franskluster. Ah, den är så fin. Åh, den är så fin. Och den är så lätt att jobba med. Och som sagt, alltså jag behöver inte ens demonstrera mer. Alltså den är så himla fin. Sen kan man gå med pensel eller fingret bara för att blanda ihop de där två skuggorna som du precis har lagt. Jag har raskt gått vidare till den här champagnefärgen också, som är helt otrolig. Alltså ni kommer få se den här på ansiktet sen. Det här är en av de bästa skimmerprodukterna som Makeup Store någonsin har haft. Ärligt talat, antagligen den bästa de någonsin har haft. Och när allting är på sin plats, då tar jag den stora fluffiga som jag använde förut för att blända kanterna. Jag vill inte ha upp skimret hur långt som helst, men jag vill ändå ha det där uppåt, om man säger, så att det inte blir en hård kant. Och kolla bara. Nej men alltså det är så fint, om jag får säga så själv. Alltså helt otroligt. Den här looken är, om jag får säga det själv, otroligt effektfull. Det är väldigt väldigt simpelt, men det är också otroligt fint. Och de här skimmerna är otroliga på ögonen. Kommer sitta hela dagen, speciellt med hjälp av ögonskuggsprimern. Så, jag fixar till mina fransar lite. Jag ska böja dem. Makeup Store har en helt fantastisk ögonfransböjare. Och jag har också multilashen här ifrån Makeup Store. Det är deras bästsäljande mascara. Om jag ska vara helt ärlig så tror jag att sensitive mascaran ifrån Makeup Store är min favorit, men jag hittar inte den någonstans. Jag kan inte för livet veta vad jag har förlagt den. Jag älskar den, och har du verkligen känsliga ögon, du vet ögonen rinner och så vidare, använd sensitive mascaran. Det är en av de bästa för känsliga ögon som jag någonsin har testat. Och jag brukar använda den i mitt makeup artist kit all the time. Nu kör jag i alla fall multilashen, och sen går vi vidare till den perfekta basen inför midsommar. Ni känner ju också mig, jag är hopplös. Jag satte på några singelfransar bara som jag hade från Makeup Store sen tidigare. Nu hörni, ska vi göra basen. Och här finns det mycket man kan tänka på då. Ni vet att mitt favorit
Sätt att få sminket att hålla bättre är primer. Och jag är en firm believer av primer, vare sig det är varmt, kallt och så vidare. Jag brukar bara anpassa mig lite, en klibbig, en glowig och så vidare. Men jag ska använda en foundation som är relativt matt på mig, inte supermatt, så jag vill använda en lystergivande primer. Och Makeup Stores glow primer är sjukt trevlig. Alltså, ni har sett mig använda den här ganska många. Åh, den pruttade på mig, utmärkt. Ni har sett mig använda den här ganska många gånger. Den här är otrolig. Får sminket att hålla bättre och man får en riktigt skön lyster. Som är just lyster, inte typ så glitter och ingenting. Men framförallt så är den super super tunn på huden. Alltså, den känns typ som vatten på huden. Så tunn är den. Det är liksom ingen, det är ingen klibbig känsla direkt. Och det är inte heller, den har lite lite tint i sig. Ser ni också? Det är skimret liksom, fast det är inte riktigt, det är inte glitter liksom, men det är någon typ av skimmer liksom. Och den är, den får sminket att hålla bättre, sitta bättre. Den är inte direkt kladdig, men den får liksom allting att bara suga åt sig på huden mycket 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 bättre än om man inte använder den. Och framförallt så har den en otrolig lyster. Ni ser att jag ser fräsch ut, inte liksom glittrig, om ni förstår. Sjukt viktigt med en bra primer. Jag gillar också att sätta en setting spray över min primer och sen i slutet utav sminket. Ni vet, vi har pratat om det många gånger, att det är bra att använda setting spray många steg i rutinen, men framförallt efter primer, så att de får klippa åt sig, och när allting är färdigt. Och Makeup Store har två stycken setting sprays. Min favorit är setting spray som heter Shiny. Super mycket lyster. Men är ni oljigare än vad jag är, eller bara gillar en mattare look, den är inte skitmatt men mattare, så rekommenderar jag den svarta. Men personligen så brukar jag gilla den vita. Så jag kör ett litet lager nu. Och jag gillar ganska mycket. Försök undvika ögonen lite grann, för att den sitter redan. Du behöver inte sätta med setting spray på ögonskuggan. Det är inte så att jag gör någonting om det där, men jag brukar liksom försöka fokusera så. Och den här är trevlig, den har en otroligt fin mist som ni kanske ser. Nu är det så att jag har fläkten igång här, så mycket flyger iväg, men det är en otroligt fin mist i alla fall. Supertrevlig. Om jag ska vara ärlig så luktar den också typ lite banan. Alltså den luktar inte så mycket, men den luktar typ lite banan. Så jag låter det bara torka in innan vi kör foundation. En dunderfavorit som jag nu behöver skaka lite är det här. Det här är Soft Touch Foundation ifrån Makeup Store. Alltså det här är en ljuvlig foundation. Det är just vad den heter. Den är en soft foundation. Det är en ungefär medium. Jag vet inte exakt mellan vilka färger jag är nu. För jag är så lite. Jo, jag tror att den här blir bra kanske. Det här är cream. Jag tror att jag kör cream. Jag kanske, jo, ja, det blir nog bra. Det här är en foundation som är inte oljig någonstans. Den är oil free tror jag helt. Men den har i alla fall en liten, eller jag vet inte om den är oil free förresten, men den är liksom inte oljig på något vis. Och den har en väldigt naturlig lyster. Inget glansigt. Jag gillar att jobba in den här i väldigt tunna lager. Det är så man verkligen får den att sitta med en stippling brush. Min favorit stippling brush i alla kategorier är Makeup Store. Det här är 401. Och jag brukar liksom jobba in den här. Alltså, ser ni att jag verkligen, jag är inte direkt hårdhänt, jag är snabb bara. Jag kan göra samma sak långsammare, jag är liksom inte. Och den här jobbar liksom ner i porerna. Den är inte nermattande, men den är inte lystrig. Sitter som berget alltså. När jag jobbade mer som makeupartist, jag har alltså sminkat hundratals brudar, baler, ni fattar, tärnor. Då är det här en favorit foundation på samtliga hudtyper, även på, eller speciellt snarare på sommaren. För mig är den här pytte lite för matt på vintern. För ni vet ju, som jag är ju så extremt torr ju. Men på nu på sommaren, då vet man, svettas med och sånt, den här sitter. Och jag, ni såg ungefär hur mycket jag tog ut förut tror jag. Jag jobbar verkligen in i penseln i väldigt väldigt tunna lager. Och liksom, man kan trycka in, man kan svepa. Det viktigaste är att man liksom jobbar in lagret i huden. En stor anledning också till varför jag tycker om den här är för att den är otroligt uppbyggnadsbar. Du kan använda ett tunt lager för ett lätt mediumtäckande, eller så kan du använda ett lager till för att få mer täckning och så. Och det är den här täckningsgraden tillsammans med den otroligt långa hållbarheten som gör det här till en sommarfavorit för mig. Alltså jag använder den här så mycket på sommaren. Den är så otrolig för att den sitter igenom. Alltså jag är en svettig person. Alltså gumman, det rinner om mig. Och ja, det är helt enkelt vad det är. Och den här
går ingenstans. Det här är färgen cream som jag har nu. Ibland blandar jag lite vanilla, ibland lite så, men cream är den som jag oftast är. Och då har jag varit lite i solen nu, men inga vansinniga mängder. Någonting annat som är bra att veta med det här är att jag brukar faktiskt inte använda så mycket concealer. Makeup Store har ju sitt lilla hjul. Jag älskar, älskar hjulet. Den här har ju alla haft någon gång om man är i min ålder liksom. Coverall mixen är från Makeup Store. Och vill jag typ så ljusa upp någonstans eller täcka någonting specifikt, så jobbar jag absolut med den. Men om jag ska vara ärlig så brukar min bas se 10 miljoner % bra ut med den här, så brukar jag inte behöva det. Och ni ser ju också att jag har ju en, jag ser inte liksom jättematt ut, hänger ni med? Men jag ser ju inte heller liksom så oljig ut. Jag vet att jag brukar få den kommentaren ibland, och de bara, gud, jag skulle aldrig kunna ha den där för att jag inte är torr och så. Och så är det ju, torr hudton är ju en väldigt, väldigt speciell hudtyp. Men den här är så fin. På alla, alltså jag har använt den här på de mest oljiga av de oljiga personerna. Och den sitter enormt fint i slutet av kvällen. Jag tror att jag tar lite av coverall mixen ändå. Det här är en samma typ av pensel som jag använde förut, 706, den är också jättefint i concealer. Jag tror att jag kommer ta jättelite utav den aprikosa och lägga precis här, för jag har en, liten mörk ring för att jag har sovit nu lite dåligt i natt, måste jag var ärlig och medge. Och då brukar jag lägga den i liksom här, för ser ni? Och jag är så lätt på handen. Och jag är också så otroligt tunn i lagret. En sån här krämprodukt, ni vet, som är den här typen av produkt, ska vara i så tunna lager. Sen tar jag jättelite, återigen, alltså jag kan inte stressa nog hur lite produkt ni ska använda av en sån här produkt. Och så lägger jag liksom för att blända in i den där rosa liksom lite, så att täckningen är jämnt runt ögat. Är ni med på vad tant menar? Hade jag haft en svamp, eller jag har en svamp men jag har inte varit och blött den, då hade jag nu också gått över allting. Makeup Store svamp är, alltså ni vet ju, alltså rest in peace, den svarta svampen ifrån Makeup Store var min favorit, alltså mängden års favorit där den är med. Den såg ut ungefär så här, men den var svart. Alltså I miss it so much, RIP. Men den här är riktigt, riktigt vass. Är den precis likadan som den gamla? Absolut inte. Men den är riktigt bra, den har ju den Makeup Store inbäddad. Det som jag tycker är jobbigt med en sån här beige bara, det är att man kan verkligen inte skippa, du vet, man måste verkligen skrubba, rengöra den för att få bort den. Men då hade jag i alla fall gått så här. Men jag känner inte att jag behöver nu, den här penseln har verkligen, det här var inte rätt pensel, vad la jag den där nu då? Den här penseln har verkligen jobbat in det, så otroligt tunna lager. Jag känner inte att jag har några, du vet, så här finnor eller blemmor eller så som jag heller vill, eller har något behov av att fästa. Däremot så ska vi sätta basen lite grann, framförallt i T-zonen, för att gumman är som sagt svettig, och om du är oljig så är i princip likadan. Mitt favoritpuder från Makeup Store är deras kompaktpuder i Translucent. Det har också varit en av mina mest använda produkter också i jättemånga år. Makeup Store har en liten puderpuff. De har faktiskt flera olika. Och jag brukar jobba det så och sen in i puffen. Jag vill inte ha ett så tjockt lager på den här, eller vad man ska säga. Utan jag vill ha det injobbat i puffen. Och sen så ser ni då att den här är väldigt uppljusande. Och jag slår alltid, alltid efter att jag har jobbat in klart, så slår jag alltid bort överflöd. Så jag ser liksom inte så ljus ut sen. Men ni ser att den här har onekligen en ljus tint. Runt munnen, precis på näsan och precis mellan mina bryn. Det är där, du vet, svetten börjar komma rinnande. Så jag får ta bort den. Jobbar sedan bort överflödet. Jag är så lätt på handen med en fluffig pensel. Och det här är ju en gammal goding. Det här är Blush Brush Large i 500. Alltså, så trevligt. Den här kommer jag också använda till de andra pudderprodukterna på ansiktet. Behöver vi ens prata om Wonder Powdert i Gobi? Makeup Stores hero-produkt. Varje gång jag gjort en Makeup Store-video någonsin, sponsrad, osponsrad, när jag jobbade där, när jag inte jobbade där, ni fattar, så har Gobi varit med. Och det här är alltså ett mineralbaserat puder som från början var tänkt typ mer som ett setting powder, eller det är liksom var när den kom någon gång tidigt 2000-tal, så var det liksom tänkt som ett setting powder mer. Färgen Gobi är universums, och då menar jag universums finaste färg på en bronzer, för min, och upp från en väldigt, väldigt ljus hudton till en väldigt, eller väldigt, nej, till en medium ungefär, så är den här perfekt. Jag jobbar in det i en pensel. Det här är den stora puderfluffen, det här är powder brush.
Och sen jobbar jag in den i cirkulära, väldigt, väldigt lösa rörelser. Och jag tar liksom lite i taget. Ibland kan det vara svårt att veta hur mycket man ska ha, men jag doppar liksom en gång. Och sen mättar jag liksom penseln i den här. En mineralbaserad produkt, som den här är, behöver duttas och jobbas in i huden. Alltså då, jag kan inte stressa det nog, att det är det största problemet varför smink inte håller. Det är för att folk inte jobbar ner produkterna tillräckligt i huden. Det ligger liksom uppe på huden och jobbas inte ner. Så jag jobbar i relativt cirkulära rörelser. Ni ser ju, så här är alltså den långsamma varianten. Jag gör det här lite grann på nosen, för solen slår ju också där. Och sen runt ansiktet. Här, här uppe, här. Ibland lägger jag lite på hakan om jag tycker att jag ser lite blek ut. Eller snarare obalanserad. Jag är blek med eller utan bronzer. Så är det bara. Ljuvlig, 10 av 10. Är Caramel Blush ifrån Makeup Store världens bästa blush? Alltså, kanske. Jag kan använda 500 om jag vill. Ja, det vill jag nog. Jag hade kunnat använda bronzerborsten också, men jag vill ha lite mer kontrollerat. Det här är en ganska kall blush. Men på mig så drar den faktiskt ganska neutralt. Så jag skulle ändå klassa den neutralt. Och det blir så fint till ögonsminket. Caramel är en matt blush som är gudarnas gåva till denna jord. Alltså, jag kommer ihåg när den här släpptes och... Alltså mängden de här, alltså långt innan jag jobbade med sociala kanaler eller du vet, jobbade på makeup och så, så älskar jag den här. Det här är verkligen min, alltså den är så fin, den ser så naturligt ut på mig. Och jag valde med flit en utav makeup stores lite mer matta blush till dagen, för att jag vill att ni verkligen ska se hur otroligt skimret är i den här Glow Essentials paletten. Men hur som helst, så otrolig blush, och samma sak gäller här också alltid, hörni. Se till att trycka in, jobba in saker i tunna lager så att det sitter hela dagen. Okej, man kan använda typ en, vad ska man säga, traditionell highlighterborste, man kan använda större och så. Men alltså, Makeup Store har ni vet de här, fjäder, och det funkar jättebra. Men jag gillar att ha, speciellt när det är en så här intensiv highlighter, lite mer kontroll. Så jag kommer använda faktiskt den liksom stora, fluffiga till ögonen egentligen. Och sen kommer jag då ta highlighten. Och ni ser nu då, jag sveper 3 gånger. Är ni redo? Kolla nu. Kolla nu, jag vet inte vad jag gör här, jag tror att ni ser bättre. För det första, kolla nu. Och du vet att nu sprider jag ut den här. Jag jobbar in den. Återigen, vi vill inte att det ska sitta när du ger någon en kram, så bara åker all highlighter av. Men kolla skillnaden då. Matt. Boom! Nej men alltså, jag kan inte stressa detta nog. Att alla skimmer är inte så här, funkar både på ögonen och ansiktet. Alltså mängden ögonskuggor som är fruktansvärda på ansiktet, och mängden highlighterskuggor som är väldigt väldigt tråkiga på ja, men ni fattar, vice versa. Det är, alltså jag kan inte, kolla bara. Nu har jag bara jättelite kvar på penseln. Kolla bara skimmeluringen. Och ingen skimmeluring. Det kan inte säga att ni inte älskar det, eller? We love it. Okej, okay, I love it. I love it so much. Alltså jag, vi måste ha den här. Alltså, är ni en skimmermänniska, ögon eller kind, då är det här ett absolut måste. Ökar inte min textur, får allting att se seamless ut, sitter hela dagen. Nu är det dags för en omgång settingspray igen för att få allting att hålla. Och nu, hörni, så går vi hem. Jag vill ha mycket settingspray, enormt mycket till och med. Jag vill bara säga det, att när jag dör, då vill jag att jag dör på grund av att jag drunknar i setting spray. Det är livet. Alltså kolla highlighten. Oh, jag orkar inte. Alltså jag orkar inte. Men nästan jag torkar ner. Vi ska strax prata om det nya som jag inte har testat än, men jag är så taggad. Och jag är, nej men jag kan ju så taggad, så ska jag lägga en läpppenna. Mina två favoriter är Natural och Nude Beauty ifrån Makeup Store. De här är inte bara mina mest använda lip liners någonsin. Alltså de här är så sjukt bra, och vi har pratat om det här så många gånger, varför de här är så bra. Natural är en träpenna, jag tror att det är den jag ska använda också. En träpenna är i regel vaxigare, sitter lite bättre och så. Men de är också lite mer uttorkande. Men eftersom jag ska ha någonting glansigt på toppen, så tar jag den här idag. Det är Natural alltså. Får ni tag i den här, köp alla. De är så bra. Och det här är verkligen min perfekta ljusa nude. Det här ser ut precis som mina egna läppar, bara lite mer definierade. Okej, okay, min perfekta då neutrala lilla läpp.
det är ingenting som skriker, för vi vill ju att de här ska vara i fokus. Det här är alltså det enda av de här produkterna som inte jag har testat, och det är för att de är helt nya. Så vi snackar, när jag spelar in den här videon så har de släppts typ idag. Och det här är Makeup Stores nya lip plumper. Vi har i tre färger, det är sheer pink, berry och nude. Och jag, alltså jag har hört good things. Alltså jag pratade med tjejerna som tar fram produkterna på Makeup Store när de här liksom var klara, fast de inte hade kommit till butik. Oh my god, Sofia, gud, den mittenfärgen. Förlåt, nu blev jag så distraherad. Och alltså de älskar dem så mycket och jag är så taggad. Så här ser de ut, ärligt talat, de är så himla snygga. Vi har alltså då sheer pink, berry och nude. Och jag tror att jag kommer använda nude idag. Eller ska vi ta den rosa kanske, det är ju ändå midsommar. I'm so excited, men de här ser så fina ut. Ska vi se hur de känns, hur de är. Och också, ja men du vet, alla de bra grejerna. Ska vi ta berry eller nude? Jag tar berry. Okej, vi börjar med berry så får vi se om jag ändrar mig. Okej, otrolig wand. Den här gillar jag, den är den här platta. Luktar lite typ mintigt. Åh, den är inte så pigmenterad. Jag är glad över den här valet av färg. Personligen så får lipplampret inte göra ont på mig. Då kommer jag aldrig använda dem. Men de får ju gärna plumpa lite. Otrolig konsistens. Tjockare än vad jag trodde. Vi är väldigt inne och det är väldigt vanligt nu, men ni vet hela vad ska man säga, hela läppoljetrenden, att man typ glömmer bort gloss. Den här har en väldigt klassisk glosskonsistens. Tjockare konsistens, vilket gör också att det kommer sitta längre på läpparna än vad en väldigt väldigt tunn typ läppolja kommer göra. Väldigt bekväm och verkar inte lägga, du vet det här, ibland blir det som en så, ett hål med produkt. Det verkar inte göra. Väldigt bekvämt, känner ingenting på läpparna. Så hade du inte sagt att det var en lip plumper så hade jag aldrig trott att det var en lip plumper. Men alltså jättefin. Vad tycker ni om den här? Åh, vill jag ha lite swatch på alla eller? Nu när jag sitter här och swatchar förresten, så vill jag säga att jag känner nog ändå lite plumpande. Det är ingenting som gör ont och det är inte mycket. Men jag känner det nu, när det har gått kanske så, vi säger, 1,5 minut liksom. Det här är då de tre färgerna, nude, sheer pink och berry. Jag kan dock säga att sheer pink, jag ser inget pink i alla fall på handen. Ja, kanske lite, lite. Den hade gärna fått heta clear om jag ska vara ärlig. Men jätte, jättefina färger. Bra tre, alltså tre stabila färger också. Och välja. Jag låter det bara vara på i, vi säger 5 minuter. Och sen ska vi se om den har plumpat åt, eller om jag känner att det har plumpat. Okej hörni, jag la på ett litet lager till. Och nu har det plumpat en stund. Jag känner ändå, jag tror att jag hade lite för lite produkt först, för att nu känner jag plumpandet. Det gör inte ont, det är typ ganska varmt. Och jag känner lite typ så här, du vet den här stramheten som gör att jag tycker att jag har plumpat en hel del. Formulan är jättefin, det ska bli spännande att se om jag älskar en plumpande produkt after all. Men det här är det jag har att bjuda på inför midsommar. Jag hoppas att ni får en fantastisk midsommar. Glöm inte bort att ni kan handla era Makeup Stores favoriter till 25% rabatt. Gras 25, alltså gras med 2 A 25, och jag länkar här nedanför. Det är på Lyko, det är bara tuta och köra. Och som sagt, den här Eye och Glow Essentials paletten, helt sjukt trevlig, alltså jag älskar den. Och jag kan säga rakt upp och ner, en av de bästa ögonskuggsprimerna jag har testat. Och jag tror verkligen att den som är oljig, eller du vet har svårt att få ögonskuggan att hålla, eller bara inte gillar en färgad ögonskuggsbas, kommer att älska den här. Tack så jättemycket Makeup Store för att ni vill jobba med mig. Ni vet att jag har en speciell plats i mitt hjärta när det är ett företag som man har jobbat så himla mycket med och så. Ah, ni vet, det är bara att det är speciellt. Och jag tycker att det här var så kul. Hoppas att ni får en fantastisk midsommar. Ta hand om er själva, ta hand om varandra. Och om ni gör den här looken eller får lite inspiration, glöm inte bort att tagga mig för tusan. Så syns vi igen snart. Mwah.